morgon allesammans och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag bjuda på en riktigt god grillrätt. Jag ska göra grillade japanska kycklingfärsbett. Och de kallas för tsukune på japanska. Och de kommer jag glasera med en riktigt härlig sås som kallas för taro. Men nu ska vi släppa alla de svåra orden, för det här är nämligen en enkel rätt att laga. Och jag ska visa er exakt hur. I den här jättegoda såsen så är det bara 6 ingredienser. Jag börjar med mirin och med sake. Och har man inte mirin hemma så kan man ersätta det med ungefär hälften vatten och hälften ljus sirap. Och har man inte sake hemma så kan man ersätta det med torr sherry. Eller kanske kan funka till och med torrt vitt vin. Sen så går jag i med japansk soja och farinsocker. Och där går det såklart också bra med vanligt socker om man vill. Och sen så kommer jag också ha i ingefära och vitlök. Och de ska inte riva, för vi vill inte ha de små partiklarna i, utan de kommer bara skivas. Och vitlöken kommer jag bara trycka till och så får det koka med här. Så ska det reducera till ungefär hälften och då börjar det bli simmigt. Och det är då man kan använda den som en gris. Smaksättningarna i den här jättegoda färsen är miso. Och miso är ju en fermenterad sojabönspasta. Hittar man inte miso i butik, vilket faktiskt nu för tiden finns väldigt mycket i butik, så kan man ersätta det med lika mycket japansk soja. Det blir inte riktigt samma smak, men det funkar absolut. Så i med miso. Och sen så ska jag också ha i sesamolja. Och den ger ju en härlig nötighet och också väldigt viktig för den här smaken. Och sen så ska jag också riva i vitlök och så ska jag hacka väldigt fint salladslök som också kommer gå i tillsammans med kycklingfärsen. Jag smör in handflatorna med lite sesamolja, för då får man en bra glansig yta som gör så att färsen inte fastnar på händerna alls. Och dessutom så ger det lite extra mycket god smak till de här spetten. Och jag formar dem ungefär som lite knubbiga hjärpar kan man väl säga, som jag då sticker den här grillpinnen igenom. Och så ska de bara på den heta glöden och få bli grillade. Och så kommer jag servera dem tillsammans med också pak choi, som jag också kommer att grilla samtidigt. Och lite ris och sen ägggula som man sen ska doppa dem här i. När man grillar sådana här spett så vill man gärna att de ska bli lite gyllene runt om. Och när de börjar bli färdiga, det är först då den goda såsen ska penslas på. Och så ska jag också grilla pak choi, och även pak choien ska få en liten kiss av den goda såsen. Är de klara, de här härliga tsukunespetten, japanska kycklingfärsbett som är penslade med taresås. Och så har jag också grillat pak choi som har fått en liten del av den här såsen, och serverar detta med ris och ägggula. Och den här underbara middagen, det hittar ni receptet till på köket.se. Missa inte det och ha en fantastisk dag. Hej då!